Oh, det var ingen diskussion alltså. Stjärnan från slummen. 63% Cassano. Ja, men det känns rätt. Det känns riktigt. Bari är Cassano. Cassano är Bari. Klart att vi ska dit. Mot Bari. Mot Cassano. Vi har tagit oss till klacken på den italienska stöveln, Apulien, och så då staden Bari, regionens bultande hjärta. Och just nu har vi faktiskt Vittorio Emanuele Corso bakom oss. Gatan som skiljer det rika Bari på den sidan från det fattiga Bari som vi nu är på väg in i. Och det är väl i grund och botten så att där har du nya stan. Och här framme så är vi på väg in i de gamla delarna. Och det är vi såklart av en anledning. Ja. För i de här delarna växte ju en speciell fotbollskille upp. Och vi behöver inte cliffhanga honom, för vi har ju redan kommunicerat att det är Antonio Cassano det handlar om. Men han föddes då i juli 1982, en dag efter att Italien blivit världsmästare, så det fanns väl en känsla av förutbestämdhet runt honom. Hans pappa ville döpa honom efter Paolo Rossi. Det blev inte så, försvann pappan därefter. Jag ska inte säga att det var den direkta anledningen, men han var väldigt frånvarande och det bidrog väl ytterligare till att Antonio Cassanos egen uppväxt blev väldigt fattig. Och nu går vi in på Strada San Bartolomeo, och det är alltså gatan där Antonio Cassano växte upp med sin, ja, i praktiken ensamstående mamma. Och hon hade jobb som vaktmästare på en lågstadieskola här ikring, men det var inte den typen av jobb som innebär liksom att det är fett på bordet på kvällarna 1986. Och det var väl förmodligen tur att Antonio Cassano även själv upplevde det som att det fanns något förutbestämt över honom. För hade det inte varit fotbollen, vad hade det blivit då? I mitten av 1980-talet, då var det här kvarter som alltså var fattiga på riktigt. Jag tror inte du hittade fattigare, mer utsatta kvarter i västra Europa överhuvudtaget. Ser man rätt in i folks vardagsrum. Så liksom folk som Cassano hängde med och växte upp med, de fick ju polio, alltså sådana där sjukdomar som man trodde var utrotade från vår tid. Men han hade då fotbollen, och det ska vi prata mer om alldeles. Nu tror jag att han är fan att vi är framme. För här är femman. Han bodde på femman. Ja, det här är ju liksom klistermärkena som indikerar att det har skett stora saker här. Fanta Antonio, Sampdoria, stripat klistermärke detta. Men det här, det var då hans port. Jag vet inte om det är så att det är någon form av trapphus eller om det är så att man bara kan glida in. Jag vet inte heller om det där är skotthål eller om det är sånt som kommer sig av mer naturliga orsaker. Men det här, ja, det var då gatan, omgivningarna, gränderna där Antonio Cassano, han ska säga, först började spela boll, men det är knappt boll. Liksom. Han berättade att han lärde sig dribbla med läskburkar. Liksom. Drog dem omkring här, och när han till slut fick en boll här, det är klart att det blev lite lättare då. Så då hade han någon form av kroppskontroll, läskburksbehandling som blev bollbehandling. Och sen förflyttade han sin fotboll mer och mer, några gator ditåt, till det lokala torget där det fanns grönsaksstånd och marknadshandel. Och där gick det att lira. Och Cassano, väldigt tidigt en typ av proffs. Han var kanske 8 år gammal då de äldre killarna
började betala honom för att han skulle vara med i deras lag när det var kvartersmatcher, ena området mot det andra. Och sen blev det vadslagning kring de här matcherna och då gick det att tjäna ännu mer pengar för den unga Cassano. Han kunde vara ett så här cirkusdjur där han liksom prickade glasflaskor med bollen mot betalning och på så sätt bygga upp något av sin fotboll. Men professionell spelare, hur avlägset kändes inte det? Okej, det finns en professionell fotbollsklubb halvannan mil bortåt det hållet. Men det var liksom andra delen av Bari. Det var inte för honom. Han spelade ju inte i några akademier. Han spelade överhuvudtaget inte i något lag, utan han kickade här, han kickade på torget. Alltid bara överkropp, alltid sådana där matcher utan regler som aldrig någonsin tog slut. Ibland spelar de nere i vallgraven som liksom går runt slott. För den är ju torrlagd och nu är det faktiskt så att det finns några grässtrån där. Men det var ju också bara gräs. Vad är det? Går det att spela fotboll på gräs? Det gjorde överhuvudtaget inte Antonio Cassano förrän han blev 13 år gammal. Det var första gången han faktiskt spelade en fotbollsmatch på gräs. Fram till det hade inte den världen existerat, utan då var den här världen det enda som fanns. Per Antonio! Antonio! Santo Antonio. Det här är ju då tydligen någon form av helgedom till Antonio Cassanos ära precis utanför porten där han växte upp. Han är så inglasad. Ja, och liksom någon form av helgedom. Sant Antonio, si! San Antonio! San Antonio! Wow! Men, och här står de, man bara vill sitta liksom och... Det kan ju vara så att vi missuppfattar deras religiösa anspelningar, att det är liksom något helgon han är döpt efter eller något, det vet jag inte. Men de säger ju liksom, de pekar ju på honom och säger Antonio Cassano. Ja, så vi får ju visst. Tro dem på deras ord. Och det är ju då precis utanför porten där han föddes och växte upp. Ja, det är ju rimligt. Ja, absolut. Ska vi ta oss i torget eller? Ja, men det gör vi. Tänker liksom att det var här han sprang. Ja, liksom ner. Lite nedförslut så man kan bara liksom följa farten i bollen och vidare framåt. Spela. Det är lite svag, det är lite svag. Framåt. Djupled. Jag tar nästa minuten. Oh, man kan inte vara bra på allt. Nej, det är en svår och ädel syssla att lira burkboll. Vissa har det, Antonio Cassano. Andra har det inte. Du och jag. Ja, men det är bra! Men det var ändå så det började. Det var så det började och sen var det här det fortsatte, så kan man väl säga. Han dribblade burken ner längs gränden fram till torget och här fanns det ju ändå bollar. Och här spelades det ganska regelrätta matcher. Det är för en liten besvikelse att marknadshandeln, i alla fall för stunden, är frånvarande. Jag vet inte om det kommer tillbaka på helger eller om den bara är borta för alltid. Men det var ändå en del av Cassanos tidiga matcher, att de skedde mitt under pågående marknad. Och det hade både upp- och nersidor. För det gjorde tydligen myndigheterna lite mer benägna att avbryta matcherna. Så de kom, poliser och allt, och liksom förklarade att det är marknad, ni kan inte spela match nu. Och det var väl tråkigt. Det roliga var att det var ganska enkelt att gå till motangrepp. För det fanns gott om ammunition till handa. Så Cassano och hans polare, det blev apelsiner, det blev tomater, det blev ägg som kastades mot polisen. Och han var ju en gatugrabb. Alltså... Det är klart att han inte var någon brottsling eftersom att han ändå hade fotbollen, men folk runt omkring honom var det. Folk runt omkring honom gjorde betydligt mer allvarliga saker än att kasta apelsiner på polisen. Men Antonio Cassano hittade ju en annan väg framåt genom livet. Men han förblev ändå alltid Antonio Cassano, killen från Bari-Vecchia. Alltså killen från det gamla Bari. Han var ju liksom inte
hustränad, eller vad man nu säger, om hundar. Han visste inte hur man skulle föra sig i en professionell fotbollsklubb. Han brydde väl sig inte speciellt mycket heller, utan när han var i mellersta tonåren, då hade han börjat spela med stora Bari, men han sprang ju mest bara runt och förutmjukade sina äldre lagkamrater eftersom att han var mycket bättre och kunde komma undan med det. Och det spelade liksom ingen roll ifall de blev arga, för han var Antonio Cassano och han garvade och han kunde komma undan poliser som försökte avbryta hans fotbollsmatch. Och med den hållningen och med den attityden så började han ju spela Serie A-fotboll. Han var fortfarande en oslipad, oborstad, arrogant men ganska älskvärd gatugrabb. Men plötsligt spelade han i Serie A, som då var världens bästa liga. Och det som fick så många att känna så starkt för honom, det var ju att han spelade där som han gjorde här. Det var inte så viktigt med liksom taktiska direktiv och liksom styrning av pressspel, utan ge mig bollen, jag vill lira. Och det är också så han verkligen annonserar sin ankomst. För nu är vi framme vid det som Antonio Cassano själv refererar till som sin andra födelsedag. Han föddes två gånger. Första gången var den 12 juni 1982, dagen efter Italiens VM-guld. Och det skedde där inne. Andra gången, det var den 18 december 1999. Och då spelade Bari med Daniel Andersson mot Inter i Serie A. Antonio Cassano var bara 17 år gammal och liksom helt okänd, och ingen utanför Bari visste överhuvudtaget vad det var för figur. Men nu kom det en lång crossboll ned singlande mot honom i den 88:e minuten. Och matchen står 1-1, är på väg att liksom rinna ut i ett kryss. Men istället för att ta ner den och ta fast den och släppa tillbaka och hålla i, så liksom tar han ner bollen med klacken i farten. Han klackar upp bollen på volley åt sig själv. Han lägger den på sitt eget huvud. Jag ska inte påstå att han springer med den på huvudet som en cirkussäl, men han studsar den på huvudet framåt. Han har med sig farten in i offensivt straffområde, och Inters rutinerade mästarback måste försöka bromsa honom så gott de någonsin kan. Men det går helt åt skogen. Det är väl Laurent Blanc och Christian Panucci, tror jag. Cassano bara går rätt emellan dem och så dunkar han in bollen i närmsta hörnet. Och en stjärna var född. Han hade haft sin andra födelsedag. Nu var han 17 år gammal och nu var han plötsligt en sensation. En stjärna, inte bara över Italien utan internationellt. Gör du det målet mot Inter, det märks. Cassano, già in area di rigore, palla sul destro, gol. Bari in vantaggio. Incredibile difesa. Och då skulle han få ihop det med att samtidigt fortfarande höra hemma där. För det var inte så att han hade flyttat någonstans, utan han bodde kvar där på Bartolomeugatan där vi nyss var. Och när väl jublet från arenan hade lagt sig och han hade duschat och han hade pratat med pressen, ja, då skulle han ju tillbaka hem. Men när han närmar sig, när han kommer längs den här Corso Vittorio Emanuele, då märker han att jävlar, här är det ståhej. Det är liksom stor folkfest och ja, det kan man kanske förstå. Besegra Inter, det gör man inte varje dag. Men nu hade liksom hela Bari gått man ur huset, och det blev inte glesare när de närmade sig hans gatstump. Tvärtom. Det blev bara fler och fler och tjockare och tjockare, och till sist så insåg han ju att fan, de är här för mig. Och då är liksom, ja, men härifrån, hela vägen bort över gränden, sen ner till Corso och huvudgatan. Det går inte, det är så packat, det går inte att komma fram. Och såklart alla vill ha Cassano. Så den där lilla promenadsnutten som vi gick på 2,5 minut, tog Cassano 1,5 timme att komma fram till sin egen port. Och han hissades och de bar omkring honom och liksom folk sköt med pistoler i luften för att fira, som man ju gör på sydligare breddgrader. Och från och med den stunden, den kvällen, det målet, så var ju hans liv för alltid förändrat. Till sist kom han hem och kunde gå upp till sin mamma och sätta sig framför tvn och VHS-spelaren där morsan hade sett till att spela in reprisen av hans mål. Och så kunde de sitta och veva det där målet gång efter gång efter gång och försöka ta in att allt skulle vara annorlunda framöver. Och nu är ju natten sen och mamma undrar, men kan vi inte bara se målet en gång till?
och Antonio Cassano 17 och säga att ja okej, okay, men bara om du lovar att inte gråta den här gången. Och där någonstans där sagan om Antonio Cassano från Bergvecchia, ja, det tar inte slut, men den tar en ny vändning. Nu ska han ut i den stora världen. Nu ska han först flytta till Roma och sen ska han till Real Madrid och till sist ska han spela EM-final. Och han blev väl aldrig bäst i världen som många trodde att han kanske skulle kunna bli. Men han förblev Antonio Cassano. Och det heter ofta att ja, men han eller han eller han är den sista spelaren från gatorna. Och det begreppet kan man ju värdera hur man vill. Blir man en gatuspelare ifall man är nere och kickar på liksom den lokala cageplanen där det finns två mål i cement och så är det konstgräs däremellan? Ja, idag blir man kanske det. Men att vara gatuspelare 1986 i Bergvecchia, är det var att vara gatuspelare på riktigt. Och kanske var det så att Antonio Cassano var den sista riktiga gatuspelaren att gå hela vägen till en EM-final så sent som 2012. Det är ju ingen dålig historia. Alltså det är ju väldigt många som känner väldigt starkt för Cassano. Frustrerande kille, han maximerade ju inte sin begåvning. Just för att han struntade i att sköta sig och han ville garva, han ville ha kul. Han ville kunna bli förbannad. De har ju liksom ett eget italienskt ord för hans vredesutbrott. Jaha, nu blir det Cassanate igen. Där han springer runt som liksom picadoren i tjuren Ferdinand och är bara helt ursinnig av oklar anledning. Men man märker ju det att det inte alltid de mest effektiva spelarna som blir de mest älskade. Ganska ofta är det precis tvärtom. Det är de lynniga, temperamentsfulla, mänskliga spelarna som folk verkligen tar till sina hjärtan. Och ja, hela Bari är ett enda stort hjärta när det kommer till deras egna son, Antonio Cassano.